Hej allesammans och välkommen till avsnitt 3 av min miniserie Where the Werewolves Are Coming, som är en liten mini-let's play innan det nya gamepacket kommer ut. Och det har hänt lite sen vi såg sist. I förra avsnittet så blev hon ju involverad i en kvinnlig vampyr, och de har utbytt lite och de har haft känslor för varandra, och hon känner sig trygg att ha en vampyr i sitt liv och dyligt. Men efter den här vampyren hade gått hem så tog hon en promenad i skogen och hörde ett ylande en bit längre bort. Och så nyfiken som hon är, eftersom hon vet att okända lockar henne, så gick hon efter var där hon trodde hon kunde finna ljudet. Och i en snårig buske som såg ut som att det skulle vara en sorts ingång eller till en grotta eller någonting, där låg en varg som hade fastnat i snåren. Och hon vet inte varför, men hon bara gick fram försiktigt och hjälpte loss vargen. Och efter det så har vargen följt henne. Och nu så är den här vargen, jag kommer inte ihåg om det var en hona eller hane, här är han eller hon, wuff har vi döpt den till med W. Och jag måste kolla, jag vet inte om det är en han eller hona. Jag får kolla det sen. Jag tror det är en han eftersom jag inte ville att den skulle löpa. Så är det nog. Och du kan väl klappa den. Du kan erbjuda din vänskap. Hunden, eller vargen då, var ju hungrig och väldigt mager. Och hon tog med den hit för att bada den och ta hand om den och leka med den. Och kanske hon kunde få en vänskap där bergen försvarade henne och fanns där för henne när hon råkade ut för saker. Blev som en liten vakt kan man säga, guardian eller vad man ska kalla den. Hehe. Nu vi ser. Det nylar. En boy. Regoja. Fundera lite på om vi ska ta Bakinja. Kueva. Gå på en promenad. Promenad kanske. Nu vet jag ju inte hur ljudet är, för att nu har jag min högtalare på väldigt hög volym, så att jag jag vet inte hur det riktigt låter när videon är ute, men jag ber om ursäkt och ni får försöka stå ut på det. Så att jag har sänkt väldigt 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 mycket. Vi ser. Ska ni gå ut? Vi ser. Nu är du ute. Ska vi se vad du... It's an alien. Men du, så gick hon. Men gå ut då. Tjena, jag har nej, tyvärr. Vi kan ju se om du tror inte att du hinner stå kvar. Där måste vi fixa till lite. Där går en militär. Oh my god. Vad är det på gång? Vad är det på gång? Vet de någonting? Kanske har de upptäckt att här är varulvar. Oh my god. Tänk om det är det.
Bra, du skäller och visar att ni rör inte min matte. Oh, oh my god. Vad är detta? Oh! Har hon blivit biten av en varulv kanske? Hallå? Hej, vad står ni och pratar om? Varför blev ni så tysta när jag kom? Varför blev ni så tysta? Nej, jag trodde... Okej. Bry inte om mig då. Där går hon igen. Kan hon ha blivit... biten av en varor? Eller varför är hon så konstig? Oh my god, det här måste vi luska ut. Och du skäller väldigt mycket också. Alltså. Och där är någon inom militären som går runt och förhör människor. Det är bäst att jag inte stannar och tjuvlyssnar, för då kanske de tror att jag är någon spion eller någonting. Du. Ja, lugn. Jag är din matte. Du behöver inte oroa dig. Du. Oj. Kom igen, hur långt ska ni gå? Det är en kort runda. Där kommer han igen. Men gud vad du cyklar runt. Oh my god. Ja, vi är snart hemma. Vi är snart hemma. Da. Är det en varor? Nej, men den där personen där verkar vara väldigt konstig. Men ändå. Om det var... Okej. Det var en skön promenad. Så vad ska du äta? Vad är det för någonting? Det ser ut som någon sorts sallad. Okej. Det ser väldigt gott ut. Det ser ut som det skulle vara spinach. Är det spenat? Jag tänkte precis innan jag läste så att det ser ut som spenat. Så, gott. Nice. Jag funderar lite på om du skulle ta och om du dukar ifrån, städa undan och sen går du på toaletten. Och sen får du nog sitta där och sen får du ta och forska vidare lite med dina, vad heter det? Dina oroande aningar att folk börjar bli oroliga här i militären som går runt och pratar med lokalbefolkningen. Är det farligt? Vad är det som håller på att hända? Är det vad hon tror? Är det varulvar som är på intågande? Ingen som vet. Vi ser här. I staden. Militären har börjat gå runt och prata med lokalbefolkningen.
Så, militärerna oro i staden. Militärerna har börjat gå runt och prata med lokalbefolkningen. Alla ser så oroliga ut. Vad händer? Jag är ju duktig på att stava, ja. Är varulvar på väg hit? Oh my god. Oh my god. Tänk om det är så. Är de farliga? Är de snälla? Tycker de om oss människor? Tycker de om vampyrer? Tänk om de skadar min flickvän? Oh my god. Vad håller på att hända? Behöver jag vara orolig? Wolf är en trogen hund. Han gillar att hålla sig nära sin ägare. Mm. Ja, men det är bra. Du ska vakta mig. Hålla sig nära. Okej, okay. Där kommer han. Han kanske går runt och vaktar. Mm. Gud, gumman, du behöver inte vara orolig. Åh, oh, titta. Åh, oh, åh. Oh. Kan man inte få ett... Titta så sjukt. Titta så söt. Oh my god. God, titta! Nej, kan jag inte det? Nej, då är det någonting som strular. Oh, alltid någonting. Nej, men gud, gumman, du behöver inte vara rädd. Du har ju hjälp. Jag tänker att vi börjar gå på toaletten. Sen letar vi efter ett ägg, för jag ser att det är... Det är påsk, jag glömde ta bort det, men det så är det. Du får hämta rester sen när du är klar. Så. Vi måste fortsätta och skriva på vår fantasy ny, eller vad man ska kalla det. Jag vet inte vad man ska kalla det. Våra berättelser, eller om man ska kalla det sådär, jag vet inte. Och du får mat i dig, är det gott? Men han är också lite rädd, vad är du rädd för? Eller är det som du, att du saknar någon, eller vad är det? Jag har ingen nöd, till att han ställer sig och vaktar. Wow. Mm. Vänta lite. Han har olika ögonfärger. Ah, coolt. Vi skulle kunna bjuda in gäst. Om jag så här. Vi bjuder in vår köppresent. Vi kan... vi ska faktiskt ta och... vi har inte sådär jättemycket. Vi köper en kamera. Och sen så köper vi en ros. Men du, vad håller du på med? Va? Vi kan byta kläder, vi kan ta och göra oss lite fin kanske, eller, ja, det är inte så viktigt. Och sen ringer vi, vi kan bjuda på dejt kanske. Frågan är bara, det är ju sol och skiner. Se, här är inte sådär jättemånga ställen att åka på, men jag tänker mig att vi eller ska vi vara hemma? Eller ska vi gå på puben? Nej, vi blir hemma. Vi blir hemma. Så ska vi se om hon har kommit. Var är du? Jag vill inte att det ska hända dig någonting där. Bra. Oh, vad bra. Gud, vad hon var snabb. Jättebra. Vi ska... Men nu. Ge en present. Huh? vi
Athletic, flotta. Mab Arv. Arven. Du erbjuder massage. Så, så. Hej min älskling, hur är det med dig idag? Jo, det är bra. Varann i Squamish. Vad fin du är idag. Who can a game? Oh, move. Kan vi inte be... hålla händer. Rathna Wanu? Undrar vad hon har för kläder. Vem? Kan man inte... Hanna Wanu. Vänlig... Galbador. Visa upp husdjuret. Visa hunden du har hittat kanske. Åh, Bulak. Jag hittade en varg. Apollochaba. Wuff heter han. Nulloy. Han hade fastnat i någon konstig ingång. What was that? Mumba, Galidoma. Han ligger här sidan om. Skiva. Kom så går vi och tittar. Galimbo. Det ser ut som att tappa byxorna nästan. Oh, Tombra. Apollochaba. Gud vad hon låter. Hon är ju lite paranoid. Piff of the zoo. Men du, hallå, du kan väl vända dig om? Eller står du och tittar på hennes del där bak, eller vad är det? Rawr. Oh, second A. Shazza. Men hallå, vi såg upp husdjuret då. Va? Yasenar Bippe. Kom igen då. Vad vill du då? Det är svårt att tro... Men Gavin Richards är en sån raring. Jag är kär. Grattis. Härligt. Smurfis. Åh, förlåt. Kuzip. Flivar. Åh, Nabokwink. Gud, vad hon är fnittrig. Winnew. Nej, men vi skippar det då. Vi får väl flotta igen då. Hallå! Ska vi... vänta lite, jo vi är grupp. vi tar och kysser henne först då. Kyss henne. Sen blandad ring mot alla. Vi kan väl ta... Amorjus. Oh, förlåt mig. Oh, Jesus. Här går det hett till. Yasenar Bibber. Kom igen då. Insula. Oh, honey. Du är väldigt flörtig. Neptuna, va? Vobals Obi. Piff of the zoo. Need. Undrar om hon kan omvandla henne. Jag vet inte. Lagora. Det var ju intressant. Wow. Vad blir drinkarna av då? Or spaghettoni. Suave. Men vad blir drinkarna av? Hallå? Blanda drinkar åt... Vad konstigt. The sneakers correct? Yen. Usen ett sak. Snape bully in the gut. Hur mycket konstigt blir drinkarna av? Hembop. Jeff Bobe. Ah, okej, okay, det var bra. Drick. Vad gör de här drinkarna då? Eller cocktailen? Blir du romantisk då, eller? Nice. Nej, men gumma lilla då. Åh, vad är det härlig. Axawa. Skiva glas. We boost. The Rani Squamish. Dossi Wabarlin. Wabarani Bayumi. Sibu on a mop. Sua.
Glarn. Ibana wig up. Rolig. Bummer. Lite rolig historia. Enapweb. Jatteväl. Men gud, en skämt om limare. Jatteväl krongi. Balaboy Canis. Awavine. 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 Är det din Saruto? Wibs. Bruna. Goosh. The North Nerds, okay. Inja, Espa. One genie. Rolig, gör en imitation. Oh. Flirty, darf, oh my god. Flirty, blurry, scurry, blurry. Jo, det var. Åh, oh, vad bra, åh, oh, vad bra, åh, oh, vad bra. Romantik. Oh, vänta lite. Ah! Förlåt mig att jag bankade. Kommer en spindel mitt framför kyss på kinden. Flotta. Oh, du tar drinken. Okej. Jag vill kyssa henne automat eller romantiskt eller passionerat eller vad det heter. Romantik. Passionerad kyss. Varför ställer ni dem på golvet för? Oh, oh my god. Ska vi ta en? Ska vi ta en? Vi gör det, va? Vi tar en. Vi ser. Nyspis. Så, det gör vi. Och i och med detta, jag vill inte störa dem, så lämnar jag er en fråga. Är hon närmre mysteriet, oh, gick det till min väg. Är hon närmre det här mysteriet kring varulvar, eller hur är det? Finns varulvar? Hur kommer hon hantera om hon upptäcker att... Uff. Hur kommer hon hantera om varulvar finns? Kommer hon bli besviken? Eller kommer hon bli rädd? Eller kommer hon gilla dem? Kommer hon funka med dem? Eller hur är det? Men det tåls tänkas på. Så ha det bra allihopa. Och där kommer nog ett avsnitt till innan jag övergår i Werewolves. Så... ha det bra allihopa. Hejdå!